Klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Och vi har dem iväg. Ett Georgia öppnar mycket bra. Har på utsidan två spin of hope LB. Som tredje nummer fyra, cyklist. Tredje invändigt för tre, Sion 5 Fatalj. På väg framåt via tredje nummer 11, Keegan Trott. Har på sin insida nummer 10, Ulf Eme. I tredje spår ser vi också nummer 8, Amazon Font. Ett Georgia Am med cyklist på utsidan. I rygg på ledaren, Spin of Hope LB. Fortsätt framåt till tredje nummer 11, Keegan Trott. Ett Georgian på utsidan 11, Keegan Trott. Ett Georgian passerar 500 meter på 1.17,8. 1500 meter kvar till mål. Keegan Trott finns utvändigt. Galopp är det för 3, CO5 Fatal. Andra utvändigt för Ulf Eme. Tredje utvändigt för Spin of Hope LB. Som har på sin insida nummer 7, Full Point. I andra spår som näst sista häst, nummer 9, Global Secrecy. Diskvalificerad nummer 3, Sio Fan Fatal, Fredrik Claesson. Som fjärde häst i andra spåret, nummer 8, Amazon Font. Fältet avslutas av 12, Angelo Sass, som framför sig har 6, Smekeruts Spasinga. Ett Georgia Am kommer upp till 1000 meter på en 19,3. Har du ryggen Keegan Trott, Ulf Eme som första häst i andra spår. Andra utvändigt för Kristiansson med Spin of Hope LB som Leif Ljunggren tränar. Tredje utvändigt för Ola P. Samuelsson med 9 Global Secrecy. Fjärde utvändigt Amazon Font och Christian Fiore. Tredje invändigt 4 cyklist och Bo Örberg. Fjärde invändigt 7 Full Point, Håkan K. Persson. 750 meter kvar till mål för ett Georgia Am. Med Keegan Trott tillbaka om ner som tredje på innerspåren nummer 10 Ulf Eme. Ut i andra spåren nummer 11, Keegan Trott, samtidigt som 1500 meter passeras på 19,2. Spin of Hope LB finns som tredje. I tredje spår ser vi nummer 8, Amazon Fan, som nu blandar in sig i leken. För vi har dem med 500 meter kvar till mål. På startstående nummer 1, Georgia Am, har på utsidan nummer 11, Keegan Trott, som hade 20 meters tillägg. Nu trycker han och Läderkorpi på med nummer 11, Keegan Trott. På insidan finns ett Georgia Am. Framme som trea nummer 8, Amazon Font och Christian Fiore. Grepp i andra spår för nummer 11, Keegan Trott och Hanna Läderkorpi. Det bakom jagar nummer 8, Amazon Font. Läderkorpi leder den i upploppstags på insidan. Prova då nummer 8, Amazon Font. 11, Keegan Trott, 8, Amazon Font, 8, Amazon Font, Christian Fiore. Look good, I give you that. Like the smile can win me over, I can lose you just as fast. So I'm gonna pass, sip this one out.
Resultat lopp 5. Här vann nummer 8 Amazon Font och Christian Fiore. Detta är ett femårigt stå efter Muscle Mass undan Menagane Font SM som är efter Cantab Hall. Le Fontanette i Italien är uppfödare. Noma Farm SRL i Italien äger Christian Fiore, tränare och kör. Och detta var hästens femte seger i karriären.